Zombie apocalypse. Boom, tjena, hej! Idag ska vi testa nya monster. Det är ju de har gjort en zero-version av den klassiska gröna. Så det är de monster sugar-free av den gröna. Så jag hoppas ni gillar mina nya händer. Trevliga, jag vet. Men det gäller att hänga med 2024. Mina pronomen är fina händerna, naglarna. Jag älskar allt. Hashtag spritkärlek. Så, i alla fall, säger jag. Precis. Så, så vi ska börja med att... de är lite svårare. När du har naglar så är det rätt svårt. Det är svårare att öppna och testa. Så ja. Och sen är det glas där, ja. Och där är isen här, där, ja. Ja, jag vet, alltså jag tvättade armarna i, så att de blev kortare. De blev kortare, så, men alltså det kommer att lösa sig sen liksom. Och sen där, så ja. Så ja, och sen ska vi då se hur den såg ut. Hur den såg ut. Det är jättefint. Så. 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 Och sen. Den luktar det klassiska. Men, alltså det är egentligen det är så att den klassiska är inte jättehöjda. Men ska bli spännande. Jag ska testa nya drickor. Mm. Jag kan säga så att den blir inte god av att göra en zero. Som en tugga lite is och så. Jag får ta en flabb på boken och så. Alltså. Monster. Måste ha smak. Alltså det är bara så. Monster måste ha smak. Du kan inte ha en monster utan smak. För deras vanliga, den är inte god. Alltså sorry monster. I ain't gonna be hated, men ja, ni är bäst på energidricka med smak. Så vi ska fylla upp lite till i glas. Så ja. Så ska vi ta en flabb till där. Mm. Nej, den får faktiskt bara en tvåa. Två små smällare, puff, puff, så. Och med det sagt, tack för att ni har valt att titta, tumma upp videon, skriv en kommentar, prenumerera om du inte gjort det, och sprid kärlek, hashtag sprid kärlek, och ha det bäst att vara redo med. Sorry, hej hej.